Vart kommer du ifrån? Jag är från Nigeria, men jag är född och uppväxt i Grekland. Från Sverige. Och stad? Örebro. Jag är född och uppvuxen här i Stockholm. Min pappa är från Marocko. Men jag växte inte upp med honom, så svensk. Jag är uppvuxen och född i Sverige, i Karlstad till och med. Mina föräldrar är båda från El Salvador då. Hur länge har ni varit tillsammans? 6,5 år. Nästan 1,5 år, tror jag. Vad var din första reaktion när du träffade din partner? Min första var, hon är inte catfish. Hon ser exakt likadan som bilderna och kort. Jag är ganska blyg i början och han var ganska pratig. Så han pratade mest och jag var liksom tyst. Men han blev ju friendzonad. Hon ghostade mig, kan man säga, en vecka eller månad. Sen från ingenstans vi klickade varandra igen. Jag tyckte hon såg jättefin ut, very cute. På hennes bio då var hon liksom nördig och det kändes lite så här, I'm kind of nerdy so that works very well. Så. Skulle du säga att det finns kulturella skillnader mellan er? Ja, absolut. Det skulle jag säga. Ja, lite. Det skulle jag säga. Vad är de största kulturella olikheterna mellan er? Alltså typ, jag är van att när jag träffar vuxna människor så hälsar de på mig först. Medans att liksom när jag kommer hem till dem så är det jag som måste hälsa först på de vuxna. Kompisen måste alltid hälsa föräldrarna först. Jag tror alla afrikaner, barn kan relatera till det. Det finns inte kalas hos Issa som är det fest. Det är tequila och dans och det är jättekul. Det är inte lika stelt som att sitta vid ett bord och kanske inte ha något att säga hela tiden hos mig. Malias familj, de brukar oftast inte tacka för maten, jag har märkt. Hur de pratar med varandra, de kan oftast svära och kalla varandra bitch och hora och sånt där. När jag var liten så hela tiden, jag skulle hem till kompisar, jag skulle sova över hos kompisar. Inga problem med min familj, det är något man gör. Medan jag var tvungen att typ springa hem klockan 9:50 bara för att jag var tvungen att vara hemma klockan 10. Kom jag några minuter för sent, då fick jag utegångsförbud. Ja, alltså det har väl varit lite typ att man ska vara wifi, typ laga mat, städa och sådär. Vi båda har diagnoser, skulle jag säga, bara att Issa precis håller på att bli diagnoserad medan jag fick dem när jag var 6. Okay. Och det tror jag beror på vår kultur. För hennes familj är nog inte så mycket att du har autism. Utan det är väl mer, nej, det har du inte. Du har inte någon diagnos. Har ni fått några motgångar sedan ni träffades? Ja, många. Ja, absolut. Alltså det tog många år innan han fick liksom stanna och sova hos mig liksom första natten. Mina föräldrar har inga problem att sova hos dem, men sova hos någon. No för dem. Det är vad mina föräldrar säger, inte jag. Så, kvinnan ska alltid komma till dig. Inte du går till kvinnan. Typ när jag kommer hem till honom, eftersom jag är så himla blyg, så har det varit svårt att få typ relationer med hans familj. Hans mamma pratar inte så bra svenska, vilket har gjort att det har varit svårt för mig också, för att jag är inte jättetrygg med att prata engelska. Och det har varit jättejobbigt för mig att jag hela tiden behöver komma dit för att vi ska kunna träffas. Malias familj är ju de var väldigt bortskämda som barn liksom. De fick ju nästan det mesta de ville liksom, om de ville ha någonting sådär. Det kan kanske vara en liten clash, för att om man är uppvuxen väldigt bortskämd då kanske liksom man vänjer sig på att man ska få allt det man har. Jag har fått lite perspektiv på hur bortskämd jag egentligen varit i mitt liv. Har ni som par stött på fördomar? Man får till exempel om man går en promenad eller så, man får blickar. De kollar på oss konstigt eller för länge, kan man säga. Ja, alltså folk har ju varit rasistiska och frågat om jag är tillsammans med en apa typ, liksom, och sådana saker. Och även varför han är tillsammans med en vit. Det kan vara vita som kollar på oss. Även my own kind. Så ja. Alltså jag försöker ju att inte bry mig. Liksom. Jag är väl tillsammans med vem jag vill så. En gång, jag och Olivia, vi var på stranden. Sen det var typ en par, alltså båda var från Sverige. Då var ni två inte lika. Alltså jag och Olivia, vi reagerade inte på det. Alltså vi låtsades som vi hörde inte. Jag vet inte, kanske jag hörde fel. Jag vill inte reagera och vara osäker. Kanske det var inte vad jag hörde. Jag har inte riktigt
märkt några fördomar, men Issa har sagt till mig att hon tycker ibland att det känns som att folk kollar snett på henne och kollar ner på henne när hon är ute med mig eller med min familj för att hon har en annan hudfärg än oss. Jag tror jag märker av det mer än vad Malia gör. När jag hänger med bara hennes familj och utan Malia då känns det lite som att folk kollar konstigt på mig för att jag är med en vit familj och de tänker nog att jag är adopterad. Liksom. Eller, det är inte som att liksom, när man är själv och man tror att alla dömer mig. Man liksom märker av att en del personer bara har någon form av blick och kollar väldigt ofta på dig. Och liksom... Vad är det bästa med att ha en partner från en annan kultur? Alltså vita, de är mer äventyr än oss svarta. Oss mörkhyade. Men det är ju sant. Hon alltså, hoppade fallskärm. Vem mörkhyad grabb skulle göra det? Liksom, no cap. Alltså, låt oss vara ärliga. Eller vad heter den? Som är typ en stor ballong som går upp i luften. Vad heter den? Luftballong. Ja, hon ville alltid åka sånt. Jag har inte haft tanke på det. Man gör mer äventyrsaker, mer roliga saker. Åka skridskor. Alltså, de tar oss ur från våra comfort zone. Nice. Ja, alltså man lär sig liksom deras kultur och de har inte samma mat som vi har i Sverige. Med Malia så kan jag visa henne liksom bara, det här är vad vi gör, det här är vad vi äter. Om du vill testa det så får du jättegärna göra det. Och det liksom, för mig blir det glad. Jag blir glad av det liksom. Min biologiska pappa är från Melilla. Så jag är halvmarockan eller halvspansk. Att bo hos Issa och hennes familj och äta deras mat och uppleva deras kultur har gett mig ett stort intresse att lära mig mer om min egen. Som jag aldrig växt upp med. Jag fick en blå bakgrund. Ja, den är fin. Jag vet. Din bitch. Tror ni jag svarat olika? På vissa säkert. Ja, säkert. Absolut. Definitivt inte. Really? Vad var er första reaktion på varandra? När ni först träffade varandra? Och inte catfish. Det är inte catfish. Ja. Vadå? Du ser likadan ut som alltså, bilderna. Jag sa att jag friendzonade dig. Ja, jag sa att du ghostade mig. Sa du att jag ghostade? Ja, det var det du gjorde. Jag berättade om att jag känner ibland att när jag är med din familj att jag känner mig lite så här utstött på något vis. Alltså inte på så sätt. Alltså, inte av oss, va? Nej, inte på så sätt. Alltså jag menade mer av att jag känner att folk kollar ner på mig. Eller de kollar konstigt för att jag är med din familj liksom. Jag sa att jag inte har märkt eller upplevt, men att du har sagt till mig. Varför tror ni att ni ser olika där? Att ni inte märker av? Because I'm a white bitch. Det är okej. Hur kan ni tillsammans känna av blickar och så? Tillsammans, ja. Gör du det? Ja. Jag vet inte riktigt. Nej, Inte på kanske, samma sätt som förut. alltså, jag tänker inte på det, men jag ser det ändå. Kanske jag är, hur ska jag säga, medveten att någon stirrar på oss. Du och Maria pratade om att kanske din mamma mer så har förståelse än Issas mamma över när ni mår dåligt. Kanske inte mer förståelse, men mer att hon tänker men då ska du prata med en psykolog, då ska du kanske ha antidepressiva. Medan Issas mamma kanske inte direkt sa till dig men kolla om du har en diagnos. Jag har alltid haft svårt att plugga och koncentrera mig. Och då blev de så här bara, du är lat, du vill inte göra det för att du inte tycker om det. Och det var inte förrän jag mådde sämre när jag hade hamnat i självskadebeteende. De var väldigt uppmärksamma. Liksom, bara, om du mår dåligt, då ska du söka hjälp. Liksom. Och nu har de liksom förstått att det kan finnas chanser för att jag har ADHD eller ADD. Liksom. Och de är ju supportive med det. Liksom, så. Ni svarade olika på vad är det bästa med att ha en partner från en annan kultur. Alltså vad fan har du sagt? Det är flera av Issas släktingar och så familjevänner som jag träffat första gången när de varit aspackade och jag varit aspackad och vi har typ stått i köket och bara vi tar en shot. Kommer liksom 3 till in i köket och bara så någon shot. Har ni tequila? Let's go. Att ni är bra på äventyr typ. På äventyr? Hoppa fallskärm och sånt. Ja just det, ja. Det har jag gjort. Skridskor och sånt. Ja, att vi gör saker. Ja, exakt. Ja, det var fan bra. Jag sa att man lär sig mycket. Ja, det säger jag också. Men bara det. Ja, jag tror det. Damn.